Hallå! Eureka! Är du här? Hej, Barry. Hej, jag letade bara efter Eureka. Jag tänkte bjuda in henne och leka i mitt fort. Nej, men vilket sammanträffande! Jag kom för att kolla om hon vill leka i mitt fort. Det är så roligt där. Mitt är också grymt. Det är precis som jag vill ha det. Mitt också, för det mesta. Ibland är det faktiskt lite ensamt. Är det? Toppen! Jag menar, för mitt fort har också varit ensamt. Och det är för tyst utan allt trummande. Mitt fort är tråkigt utan allt pepperande. Jag är helt utmattad. Inget mer byggande idag, Murph. Jag är slut. Eureka! Hej, Jenny. Är något fel med era fort? Nej, mitt är helt toppen. Och mitt är ett paradis. Det är bara en sak som saknas. Våra vänner! Ja! Jag saknar er. Jag också. Vad sa han? Jag sa jag också. Jag saknar er allihop. Skulle du bli arg om vi tog ner våra fort? Det är lugnt, Murph. Lyssna på dem. Vi älskar allt som du har byggt. Och vi vet hur svårt det var. Men det är inget kul att vara ifrån varandra. Nej. Det är skönt att vara för sig själv. Men det är bättre att leka tillsammans. Är du arg, Eureka? Jag skulle vara det, men jag saknar att leka med er också. Så vi kanske kan förvandla forten till något vi kan använda tillsammans. Om vi ska riva forten så måste du lova att göra en sak. Inget! Du har ju byggt hela dagen! Ja, jag så ser det! Pepper har rätt! Den här gången gör vi allt! Murphy och jag gillar vad vi hör. Men jag kanske kan hjälpa till lite grann. Den här delar från alla forten. Peppers klätterljum. Barrys blinkljus. Julias svinspel. Bobs tron. Och min sköldpaddsitsäck. Och det bästa är att vi byggde den tillsammans. Det här är jättekul! Jag gillar verkligen din ravin. Och jag gillar din ravin. Den har ett så bra eko. Vadå för eko? Har du inte hört? Lyssna! Bra jobbat, Pepper! Tack, Barry! Tack, Barry! Wow! Prenumerera för att se fler videor och stanna kvar hos Disney Junior för att se alla dina favoritserier.